Jag ska nu beräkna tyngdens komposant vinkelrätt mot planet. och Det är den här kraften F2. och Då är det så här att F2 delat med tyngdkraften. Den här F2, det är närliggande katet till den här vinkeln och den här FG, det är hypotenusan, och Det är detsamma som cosinus för vinkeln, alltså cosinus 32 grader. Jag multiplicerar med fg på båda sidor så får jag f2 är lika med fg gånger kos 32 grader. Och fg då det är den här tyngdkraften. Jag använder det oavrundade svaret. Även här då. 150,246 gånger kos 32 grader. 150,246 gånger kos 32. Och det här blir då att f2 är ungefär lika med. Och så får vi tänka värdesiffror. Tre värdesiffror. Två värdesiffror. Så vi borde kanske ha två värdesiffror här. Så då avrundar jag till 130 Newton där. Så svar den vinkelräta komponenten är 130 newton. Så jag skriver här då F2 ungefär 100. 30 Newton, så är jag har kvar det till senare uppgifter.